Vi går utrikes igen. Ebola-epidemin i Västafrika fortsätter att öka, men inte så mycket som de värsta prognoserna pekade på för bara några veckor sedan. Våra utsända rapporterar från ett av de värst drabbade områdena i Liberias huvudstad Monrovia, där läget nu är förändrat. As you can see, this is the team in 46. They are moving from house to house, talking person to person, to ensure that everybody can get a message. Everybody can get to know what is happening and how everybody can help themselves in terms of prevention. Här i West Point, en slummig stadsdel i Liberias huvudstad Monrovia, rasade Ebola-epidemin så sent som för 3 veckor sedan. Men nu har fallen kraftigt minskat och orsaken är ett aktivt smittspårningsarbete av lokala nätverk. The cases have decreased. When the process of hit West Point, after West Point was being de-quarantined, we all witnessed the fact that so many cases. In a week time, we used to have up to 60, 70, 80 cases. Nu är siffrorna nere i omkring 20 fall per vecka. När vi var här i augusti var West Point satt i karantän. Smittan spreds som en skogsbrand. Paniken lurade i varje gathörn. Idag är karantänen borta och scenen en annan. Since we reinforced the issue of how people can prevent themselves, the cases started to drop. So you say that this is the result of your activities that the epidemic has decreased here? Basically, the cooperation of the community also. West Point är trångt, fattigt och därmed en perfekt miljö för epidemier som Ebola. Are you afraid of Ebola? Yes. Why? Because Ebola is not good. Wash your hands. Clean yourself from dirt. Clean yourself from sweat. If your friend passes sweating and die, you touch your friend, you can know who get a sickness. Och enkla åtgärder som utbildning är en förklaring till minskningen här i West Point. Men det finns en mer avgörande orsak. Yeah, we don't have the ability to do testing here in the community. But we cannot risk the lives of the rest of the people owing to the fact that the community is densely populated. So once it is a suspected case, or case that shows up 3, 4, 5, or a little over 3 signs and symptoms of Ebola, we have to take it out of the community as fast as possible. Like for example, in this house, if there is a suspected case here, we talk to the household people. They have to give us one room in the entire house where that person can be isolated until we can find a space at ETU. And that works? Yeah, it worked out. So it's like isolation in their homes? Yeah, we isolate them first in their homes. Then we continue to walk out there. As soon as we get space, the ambulance take them out to the ETU. Alla här är medvetna om att slaget mot ebolan långt ifrån är över. Men nu har i alla fall hoppet åter börjat lysa över slummen i West Point. Och våra utsända reporter Claes J.B. Löfgren och fotograf Marco Nilsson finns med oss direkt från Monrovia. Claes, hur viktiga är de här lokala hjälparbetarna? Ja, fram till nu är de helt avgörande och de kommer att vara avgörande också i framtiden. Jag pratade med den biträdande hälsovårdsministern och han säger att det finns 2000 frivilliga smittspårare i hela Liberia idag. Och utan de här så hade epidemin varit ett mycket, mycket sämre skick. Det hade varit betydligt fler smittade, så det här är mycket viktigt. Sverige och andra länder skickar ju pengar till Liberia för att förhindra smittspridningen. Hur märks det? Ja, det finns ju betydligt fler sängar ute på Ebola-klinikerna och flera Ebola-kliniker. För några veckor sedan fanns det 300 sängplatser, nu finns det 800. Jag besökte själv en sån Ebola-klinik igår. 4 timmars bilresa från Monrovia, 80 platser. På ett ställe där det inte har funnits någon som helst kapacitet att ta emot Ebola-smittade tidigare. Det finns ju problem också när det gäller sjukvårdspersonalens situation. Kan du berätta om dem? Ja, alltså nu kommer det in rätt mycket resurser. FN har kommit med en appell på $1 miljard. I och för sig bara 300 miljoner som är finansierade, men det är ändå väldigt mycket pengar. Och om man då jämför med de här pengarna med det faktum att sjukvårdspersonal på marken inte får betalt, det vill säga sjuksystrar, läkare, läkarassistenter, så är det någon slags gap mellan
de här stora resurserna som FN-systemet får och det faktum att de som ska sköta om de ebolasmittade inte ens får pengar. Och om de händelsevis får pengar så får de dem för sent. Vad innebär det då? Ja, det innebär ju då att eftersom det är liberalerna själva här som måste ta hand om de smittade. Det är ju inte det internationella samfundet som klarar av det här utan det är bara liberalerna själva som kan göra det. Så innebär det att kampen mot ebola-epidemin försvåras högst avsevärt. Tack så mycket för den rapporten. Claes Kiberg Löfgren och Marco Nilsson med oss direkt från Monrovia alltså. Vi går vidare i sändningen. 25 europeiska banker fick underkänt i det stora stresstest som Europeiska centralbanken har utfört på den europeiska banksektorn. Det är främst italienska, grekiska och cypriotiska banker som har underkänts. Men av dem så har 12 redan vidtagit åtgärder.